8 18. Lösekohonens var med tre gällande siffror, så har vi adar då. X 5,5 är samma sak som 11 halv är lika med 20. Som vi tar upphöjt till 2, 11, upphöjt till 2, dividerat med 11. Så den här blir 1, så har vi x är lika med. Vi räknar det sen. 20 upphöjt till 2, dividerat med 11. Ska vi titta på b. Om vi tar kvadrat till båda, 27,9 till båda. Så den här blir x är lika med 27,9 upphöjt till 2. C. Om vi tar 5 multiplicerar 10 upphöjt till x är lika med 8. Om vi dividerar båda led med 5. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 1,8. Nej, 1,6. Tar vi log till båda. Log till båda. Så har vi. Enligt definitionen. Det ska vara x är lika med. Log av 1,6. Så. Och sen vi skulle ta. Vår miniräknare. Ni får skriva. Vad blir det? Tre gällande siffror. Så har vi 20. 20 upphöjt till 2 dividerat med 11. Nej, inte 55. Så har vi 1,72. Den andra blir 27,9 upphöjt till 2. Och den tredje log av 1,6. Så, där har ni dom. Ska bara kolla facit då. Om de har fått lika och så att ni kan. Okej. 1,72. 778. Och sen 0,204. Det var rätt då.